Att de vann, och det var ju för väl där, så de inte blev sämst i hela turneringen. Det har ju varit nog jobbigt och nog mycket kritik ändå. För återigen, när Leffe Borg tillträdde som förbundskapten, så sa han att vi ska vara med om 4 år, för det var ju 4 år sedan han tillträdde, i Sydkorea ska vara med och slåss om guldet. Och det är ju en ganska stor skillnad att slåss om guldet och komma näst sist i hela turneringen. Men i alla fall bättre att komma näst sist än sist. Slapp den pinsamma resultatet. Men placeringsmatcher, det är ju idiotiskt att ha, tycker jag. Jag menar, när man är utslagen och missar och går vidare, så ska man naturligtvis få ha spela färdigt, och så får man hitta på något annat sätt att göra ranking. Det hinner ju spelas en del VM innan OS till exempel, så är det jättekonstigt. Och otroligt svårt också för spelarna att bli motivera sig för de matcherna, är jag övertygad om. Så att, konstigt. Väldigt konstigt. För att även Sverige mötte ju även Korea i gruppspelet och vann då med 8-0, om jag inte missminner mig. Så att de har alltså, om man tittar rakt på resultatet, så har de ju spelat sämre både mot Japan och mot Korea i de här placeringsmatcherna. Men det är ju två lag som blev utslagna ur turneringen redan tidigare. Så. Ja. Men Leif Bork, klar på sin plats. Vad kan du säga om honom? Ja, att hans tid nu som förbundskapten är över, och det finns väldigt många som jublar över det. Det finns väldigt många som hittar en, tycker jag, förenklad sanning att allt är Borks fel. Det är det naturligtvis inte. Så enkelt är det ju inte. Det finns säkert massor av saker han hade kunnat gjort bättre. Resultatmässigt är det ett fiasko. Det kan ju ingen komma undan. Och när han står och säger att det inte är ett misslyckande, så nej, det är skitsnack. Det är klart det är. Om man har målsättningen guld, medalj och kommer näst sist, då har man misslyckats. Då är det ett fiasko. Och det ska han ju verkligen ställa sig svars för. Det ska bli intressant att se vad som kommer hända med svensk hockey nu. För väldigt många högljudda som har skyllt allt på Bork har plötsligt inte han att skylla på längre. Så det ska bli lite spännande att se vart svensk damhockey tar vägen framöver. Jag hoppas, och det gör han också ska jag säga, och alla inblandade, att svensk damhockey ska gå rätt väg. Men de är långt efter. Och det stora problemet är inte Leffe Bork. Det stora problemet är inte att Emma Eliasson inte vill vara med. Det stora problemet är hur svensk damhockey behandlas lite sådär av förbund och klubbar. Ja, man, dåliga träningstider, ekonomiska hopplösa situationer. Herregud, tjejerna som är här och spelar OS, olympier, tvingas liksom jobba. En del har ju ta med 17-2 jobb samtidigt för att kunna försörja sin hockey. Jävligt taskiga förutsättningar helt enkelt. Och är det någonting där svensk damhockey kommit efter alla andra, är det just när det gäller det. Att man inte har samma möjlighet att träna och ha hockey på heltid. Korea till exempel. De tjejerna i Korealaget, de har ju haft bara hockey som jobb hela året. Och kom sist. Väldigt många andra av tjejerna i andra lag har ju också möjlighet, framförallt USA och Kanada. Det är ju bara hockey för dem. Det kan möjligen vara svårt för Sverige, i och med att publikintresset än så länge inte är vad man tycker det borde vara. Men att åtminstone ges bättre ekonomiska förutsättningar, det är ett måste om svensk damhockey ska hänga med utvecklingen.